Mitt namn är Emma och jag är 24 år gammal. Jag bor i en lugn småstad tillsammans med min familj. Det är 4 personer i vårt hus. Min mamma, min pappa, min äldre syster Ava och jag. Ava är 3 år äldre än jag. Hon är vacker, självsäker och vänlig. Människor älskar att prata med henne. Hon kan gå in i vilket rum som helst och få alla att le. Mina föräldrar är väldigt stolta över henne. Jag är inte som Ava. Jag är tyst och blyg. Jag pratar inte så mycket, särskilt inte med nya människor. Jag tycker om enkla saker som att läsa böcker, lyssna på musik och ta långa promenader ensam. Högljudda platser gör mig obekväm. Vi bor i ett litet hus som är gammalt men mysigt. Min favoritplats är köket eftersom det alltid luktar nylagad mat. Min mamma lagar mat varje dag och hennes matlagning är fantastisk. Varje morgon vaknar jag 7:00 för att hjälpa henne. Jag gör te, diskar och förbereder grönsaker innan jag går till jobbet. Min mamma ler ibland, men hon är alltid upptagen. Ava brukar vakna mycket senare. Så fort hon kommer in i köket lyser min mammas ansikte upp. God morgon, Ava, säger hon varmt. Sedan lagar hon snabbt frukost åt henne. Jag sitter vid samma bord och äter samma mat, men på något sätt känns det annorlunda. Min mamma ställer många frågor till Ava. Hur var jobbet igår? Sover du tillräckligt? Behöver du något? De skrattar tillsammans medan jag tyst avslutar min frukost. De flesta morgnar säger min mamma bara en sak till mig. Emma, skynda dig annars kommer du för sent. Efter frukosten går jag till bokhandeln där jag arbetar. Den ligger bara 15 minuter från vårt hus. Jag älskar mitt jobb eftersom det är lugnt och fridfullt. Böcker får mig att känna mig trygg. Jag tycker om att hjälpa kunder och organisera hyllor. Under lugna stunder sitter jag bakom disken och läser. Bokhandelns ägare, Mrs. Carter, är snäll mot mig. Varje morgon ler hon och säger God morgon, Emma. Ibland känns den enkla hälsningen varmare än något jag hör hemma. Ava arbetar på ett stort kontor inne i stan. Hon bär vackra kläder och pratar alltid om möten, projekt och viktiga människor. Vid middagen lyssnar alla noggrant när hon pratar. Varje kväll kommer min pappa hem, trött från jobbet, men han ler alltid när han ser oss. Vi sitter alla tillsammans och äter middag. Bordet är alltid fullt av mat, men jag lägger märke till små saker. Min mamma lägger extra mat på Avas tallrik. Ät mer, säger hon till henne. Du jobbar så hårt. Men när jag tar en extra brödbit säger min mamma tyst. Det räcker för dig. Jag svarar aldrig emot. Under middagen frågar min pappa Ava om hennes kontorsjobb. Hon pratar länge medan alla lyssnar. Ibland vill jag också prata. Jag vill berätta om de intressanta böckerna jag hittade eller roliga kunder jag träffade under dagen.
Men ingen ställer frågor till mig, så jag förblir tyst. Efter middagen sitter Ava och min mamma tillsammans i vardagsrummet och tittar på TV. Jag går vanligtvis till mitt sovrum. Mitt rum är litet men bekvämt. Jag har en lampa bredvid sängen och hyllor fulla av romaner. Ibland läser jag i flera timmar. Andra gånger sitter jag bara tyst och tänker. Jag älskar min mamma väldigt mycket. Hon arbetar hårt varje dag för vår familj. Hon lagar mat, städar och tar hand om alla. Men djupt inom mig finns det alltid en smärtsam känsla. En känsla av att hon älskar Ava mer än mig. Till en början tänkte jag att jag kanske bara inbillade mig. Kanske var jag bara för känslig. Men små saker fortsatte att hända varje dag. När Ava låg min mamma ännu mer. När Ava behövde hjälp reste sig min mamma direkt. När jag behövde något kändes det annorlunda. En kväll kom jag hem från jobbet och mådde dåligt. Jag hade kraftig huvudvärk och min kropp kändes svag. Mamma, jag mår inte bra, sa jag tyst. Hon tittade på mig i en sekund. Gå och vila i ditt rum, svarade hon innan hon vände sig tillbaka mot spisen. Jag gick tyst upp för trappan. Några minuter senare kom Ava hem. Jag är helt utmattad idag, sa hon högt. Direkt skyndade min mamma fram till henne. Åh nej, sätt dig ner, jag gör te åt dig. Jag hörde allt från mitt sovrum. Jag stirrade upp i taket medan en tung känsla fyllde mitt bröst. Den natten kunde jag inte sova. Jag fortsatte att ställa samma fråga till mig själv. Varför kändes allting så annorlunda mellan oss? Nästa dag försökte jag vara positiv. Jag log mer och pratade mer under middagen. Men känslan försvann aldrig. Sedan hände en kväll något väldigt litet. Min mamma kom hem med 2 bitar chokladtårta. Den ena biten var stor och täckt med extra grädde. Den andra biten var mycket mindre. Hon gav den stora biten till Ava med ett leende. Det här är din favorit, sa hon glatt. Sedan gav hon den mindre biten till mig. Det här räcker för dig. Jag tittade ner på min tallrik och tvingade mig själv att le. Men inom mig gick något tyst sönder. Senare samma kväll satt jag ensam i mitt rum och tittade på mig själv i spegeln. För första gången viskade jag äntligen den tanke som jag hade gömt i mitt hjärta i flera år. Jag tror att min mamma älskar min syster mer än mig. Den natten kunde jag inte sova. Jag låg i sängen och stirrade upp i taket medan ljudet av klockan fyllde mitt rum. Tick, tick, tick. Rummet var mörkt och tyst, men mitt sinne var högljutt. Jag fortsatte tänka på tårtan från middagen. Jag visste att det bara var en liten sak, men djupt
inom mig kändes det större än så. Det påminde mig om alla små ögonblick jag hade lagt märke till under uppväxten. De små skillnaderna. De små sätt som min mamma behandlade min syster annorlunda än mig. Jag vände mig om på sidan och kramade min kudde hårt. Det fanns en tung känsla i mitt bröst som inte ville försvinna. Nästa morgon vaknade jag tidigt som vanligt och gick in i köket. Min mamma var redan där och lagade frukost. God morgon mamma, sa jag tyst. God morgon, svarade hon utan att titta på mig. Jag stod där en sekund och hoppades att hon skulle le eller fråga hur jag mådde efter gårdagen. Men hon fortsatte fokusera på matlagningen. Så jag hjälpte henne tyst att förbereda frukosten. Jag skar grönsaker och gjorde te medan tystnaden fyllde rummet. Några minuter senare kom min syster Ava in i köket. God morgon, sa hon glatt. Min mamma vände sig genast om med ett varmt leende. God morgon, älskling. Jag tittade ner på skärbrädan framför mig. Den lilla skillnaden gjorde mer ont än jag ville erkänna. Vid frukosten bestämde jag mig för att försöka ännu hårdare att delta i samtalet. Igår på bokhandeln hände något roligt. Innan jag hann avsluta började Ava prata om sitt kontor. Mamma, min chef sa att jag gjorde ett fantastiskt jobb den här veckan. Min mammas ansikte lyste genast upp. Det är underbart, sa hon stolt. Sedan började de prata och skratta tillsammans medan min ofullständiga mening försvann in i tystnaden. Ingen märkte det. Efter frukosten gick jag till jobbet under en grå och molnig himmel. Allting kändes tungt den dagen. När jag kom till bokhandeln tittade Mrs. Carter noggrant på mig. Emma, mår du bra? Frågade hon försiktigt. Jag tvingade fram ett leende. Jag mår bra, bara trött. Men hon såg fortfarande bekymrad ut. Du verkar ledsen idag, sa hon mjukt. Hennes vänlighet fick mig nästan att börja gråta. Jag ville berätta allt för henne men orden fastnade inom mig. Så jag nickade bara och fortsatte arbeta. Senare samma eftermiddag kom en liten flicka in i bokhandeln och höll sin mammas hand. Hon valde ivrigt ut en sagobok och visade den för sin mamma. Titta, jag älskar den här. Hennes mamma låg varmt och satte sig bredvid henne för att läsa första sidan tillsammans. Jag tittade tyst på dem bakom disken. Något smärtsamt vred sig inom mitt bröst. Den kvällen kom jag hem och hörde röster från vardagsrummet innan jag ens hade öppnat dörren helt. Jag är så stolt över dig, Ava, sa min mamma lyckligt. Det går så bra för dig i livet. Jag stelnade till en sekund utanför rummet. Jag väntade på att få höra mitt namn också. Men det gjorde jag inte. När jag till slut gick in tittade de kort på mig. Åh, Emma, du är hemma, sa min mamma avslappnat
Vid middagen kände jag mig nervös, men något inom mig fick mig äntligen att tala. Mamma, sa jag tyst. Hon tittade upp från sin tallrik. Ja, mina händer kändes kalla. Jag tog ett djupt andetag. Älskar du Ava mer än mig? Rummet blev plötsligt helt tyst. Min pappa slutade äta. Min syster såg chockad ut. Min mamma stirrade på mig i misstro. Varför skulle du fråga det? Sa hon. Min röst darrade, men jag fortsatte. För att jag ibland känner mig osynlig i den här familjen. Ingen sa något. Sedan suckade min mamma tyst. Emma, sa hon, du tänker för mycket. Du är för känslig. Hennes ord gjorde mer ont än jag hade förväntat mig. Jag sänkte blicken mot min tallrik. Kanske hade hon rätt. Eller kanske var jag helt enkelt trött på att känna mig oälskad i tysthet. Efter middagen pratade ingen längre. Min mamma reste sig tyst och samlade ihop de tomma tallrikarna från bordet. Jag vill inte prata om det här just nu, sa hon kallt. Jag är trött. Sedan gick hon in i köket och samtalet tog slut som om det inte betydde någonting. Jag satt kvar på stolen några sekunder utan att röra mig. Mina händer vilade i mitt knä och mitt bröst kändes märkligt tomt. Jag trodde att om jag äntligen talade ärligt skulle något förändras. Men ingenting förändrades. Den natten satt jag ensam i mitt sovrum. Jag såg mig omkring i det lilla rum som jag hade känt hela mitt liv. Min säng, mina böcker, mitt lilla skrivbord bredvid fönstret. Vanligtvis kändes mitt rum tryggt, men den natten kändes det inte längre som hemma. Jag satt tyst och viskade till mig själv. Kanske behöver jag ett annat liv. Nästa morgon vaknade jag trött, men något inom mig hade förändrats. För första gången började jag tänka allvarligt på min framtid. Inte min familjs framtid, min egen. På jobbet rörde jag mig långsamt mellan bokhandelns hyllor, medan samma tanke upprepades i mitt huvud om och om igen. Skulle jag kunna vara lyckligare någon annanstans? Tanken skrämde mig. Jag hade aldrig bott ensam tidigare. Jag hade alltid hållit mig nära min familj, även när de gjorde mig sårad. Men djupt inom mig visste jag att jag inte kunde fortsätta leva på samma sätt för alltid. Varje dag kändes tung. Jag vaknade, höll tyst, ignorerade mina känslor och låtsades att allt var bra. Jag överlevde, men jag levde inte riktigt. En lugn eftermiddag fanns det inga kunder i bokhandeln. Jag satt bakom disken och låtsades läsa, men mina tankar var någon annanstans. Mrs. Carter märkte det direkt. Du verkar långt borta idag, sa hon mjukt medan hon satte sig bredvid mig. Jag log svagt. Jag mår okej. Hon tittade på mig en stund innan hon talade igen. Du vet, sa hon stilla, ibland ler människor medan de bär på smärta.
Hennes ord fick mig nästan att bryta ihop. För första gången gömde jag mig inte bakom tystnaden. Jag känner mig osynlig hemma, erkände jag tyst. Hon lyssnade noggrant medan jag berättade allt. De små ögonblicken, jämförelserna. Känslan av att jag alltid var mindre viktig än min äldre syster. När jag hade pratat klart stirrade jag ner på mina händer. Jag tror att det är något fel på mig, viskade jag. Mrs Carter skakade genast på huvudet. Nej, Emma, sa hon bestämt. Det är inget fel på dig. Jag tittade långsamt upp. Du är vänlig. Du är omtänksam. Du bryr dig verkligen om människor. De sakerna betyder något. Hennes röst var lugn och uppriktig. Men varför ser inte min mamma det? Frågade jag. Mrs Carter suckade tyst. Ibland inser föräldrar inte hur olika de behandlar sina barn, sa hon. Och ibland blir tysta människor förbisedda eftersom de aldrig kräver uppmärksamhet. Jag förblev tyst. Sedan lade hon till något som jag aldrig skulle glömma. Att vara tyst gör dig inte mindre viktig. De orden stannade kvar hos mig resten av dagen. Den kvällen medan jag gick hem lade jag märke till solnedgången för första gången på flera veckor. Himlen var fylld av orange och rosa ljus och den svala vinden rörde försiktigt vid mitt ansikte. Jag insåg plötsligt något märkligt. Jag hade spenderat så mycket tid på att försöka vara tillräcklig för andra människor att jag aldrig frågade mig själv vad jag själv ville. Inte en enda gång. Den natten satt jag på min säng och tänkte djupt. Sedan, utan att låta mig själv tänka för mycket, öppnade jag min laptop och började söka efter små rum att hyra nära bokhandeln. Mitt hjärta slog snabbare för varje bild jag tittade på. De flesta ställen var för dyra, men till slut hittade jag ett litet rum ovanför ett bageri. Det var inte vackert, men det såg fridfullt ut. Nästa dag ringde jag numret innan jag hann ändra mig. En kvinna svarade vänligt och bjöd in mig att se rummet efter jobbet. När jag kom dit var rummet enkelt. Vita väggar, en liten säng, en trästol bredvid fönstret, men tystnaden där kändes annorlunda. Inte ensam, fridfull. För första gången på länge föreställde jag mig ett liv där jag inte blev jämförd med någon annan varje dag. Jag tar det, sa jag tyst. Kvinnan log varmt. Du kan flytta in i helgen. Den kvällen kom jag hem och kände mig nervös. Vid middagen tittade jag runt bordet en sista gång innan jag talade. Jag har hittat ett ställe att bo på, sa jag försiktigt. Alla slutade äta. Va? Frågade min mamma skarpt. Jag flyttar hemifrån. Min syster såg chockad ut. Emma, varför? Jag tog ett långsamt andetag. För att jag behöver utrymme, svarade jag ärligt.
Jag behöver ta reda på vem jag är bortom allt det här. Min mamma rynkade genast pannan. Du överdriver. För första gången fick hennes ord mig inte att tveka. Nej, sa jag tyst. Jag börjar äntligen lyssna på mig själv. Rummet blev tyst igen. Några dagar senare packade jag mina kläder, böcker och min lampa i små väskor. Min pappa kramade mig hårt innan jag gick. Ta hand om dig, viskade han. Min syster kramade mig också. Sedan tittade jag på min mamma. Hon stod nära köket utan att röra sig. Gör som du vill, sa hon kallt. Hennes ord gjorde ont, men inte tillräckligt för att stoppa mig. Jag öppnade ytterdörren och gick ut med väskorna i händerna. Luften kändes sval och frisk mot mitt ansikte. För första gången på flera år kände jag mig lättare. Inte helt lycklig, inte helt läkt, men friare. Den första natten i mitt nya rum kändes märklig och tyst. Jag satt ensam på sängen och stirrade på de vita väggarna omkring mig. En del av mig kände sig rädd. Tänk om jag hade gjort ett misstag. Tänk om jag misslyckades ensam. Men då mindes jag Mrs. Carters ord. Att vara tyst gör dig inte mindre viktig. Jag slöt långsamt ögonen och viskade till mig själv. Jag förtjänar också lugn. Och den natten, för första gången på väldigt länge, sov jag lugnt. Nästa morgon väckte solljuset mig mjukt genom det lilla fönstret. För ett ögonblick glömde jag var jag var. Sedan såg jag mig omkring och mindes. Det här lilla rummet var mitt. Jag låg tyst och steg upp ur sängen. Rummet var enkelt, men det kändes fridfullt. Jag gjorde te och rostade lite bröd till frukost. Jag satt ensam vid det lilla bordet nära fönstret. Men den här gången kändes ensamheten inte smärtsam. Den kändes lugn. På vägen till bokhandeln lade jag märke till sådant som jag tidigare brukade ignorera. Den svala morgonluften, fåglarnas ljud, solljuset på träden. För första gången på länge kändes mitt sinne stilla. När jag kom till jobbet tittade Mrs. Carter på mig och log varmt. Du verkar annorlunda idag, sa hon. På ett bra sätt. Jag skrattade tyst. Ja, svarade hon, på ett fridfullt sätt. Dagarna gick långsamt. Mitt liv blev enkelt igen, men nu tillhörde det mig. Jag vaknade tidigt, arbetade i bokhandeln, lagade middag i mitt lilla kök och tillbringade kvällarna med att läsa böcker vid fönstret. Ibland efter jobbet gick jag till ett litet café nära min lägenhet. I början kändes det konstigt att gå dit ensam. Jag oroade mig för att människor skulle titta på mig eller tro att jag var ensam. Men ingen brydde sig. Människor var upptagna med att leva sina egna liv. En kväll, medan jag drack te på kaféet, insåg jag plötsligt något viktigt.
Jag behövde inte vara högljudd för att betyda något. Jag behövde inte tävla med någon för att förtjäna kärlek eller uppmärksamhet. Jag var tillräcklig precis som jag var. Några veckor senare ringde min telefon en lugn söndagsmorgon. Det var min pappa. Hej Emma, sa han mjukt. Vi pratade några minuter om enkla saker. Sedan blev hans röst mjukare. Din mamma saknar dig, sa han försiktigt. Jag blev tyst en sekund. Verkligen? Ja, svarade han. Hon vet bara inte hur hon ska säga det. En märklig känsla fyllde mitt bröst. Innan vi avslutade samtalet frågade han. Skulle du kunna komma hem på middag den här veckan? Jag tvekade och nickade sedan trots att han inte kunde se mig. Okej, sa jag tyst. Några dagar senare stod jag framför mitt barndomshem igen. Allting såg exakt likadant ut. Men jag kände mig annorlunda. När min pappa öppnade dörren låg han varmt och kramade mig hårt. Min syster Ava skyndade fram och kramade mig också. Sedan såg jag min mamma stå nära köket. För ett ögonblick sa ingen av oss något. Till slut gick hon långsamt fram till mig. Jag lagade din favoritsoppa, sa hon tyst. Något mjuknade inom mig. Under middagen kändes samtalet först stelt, men långsamt blev det lättare. Senare samma kväll frågade min mamma om vi kunde prata ensamma. Vi satte oss tillsammans i vardagsrummet. Hon såg nervös ut, vilket förvånade mig. Jag insåg inte hur sårad du kände dig, erkände hon mjukt. Jag lyssnade tyst. Jag trodde alltid att du var stark eftersom du aldrig bad om mycket, fortsatte hon. Jag trodde att du mådde bra. Hennes ögon fylldes av ånger. Men nu förstår jag att jag hade fel. Min hals snördes åt. Sedan sa hon något som jag hade velat höra i flera år. Förlåt, Emma. Mina ögon fylldes genast av tårar. Jag ville aldrig att du skulle känna dig mindre viktig, viskade hon. Jag tog ett djupt andetag innan jag svarade. Jag ville bara känna mig sedd. Hon nickade långsamt och höll försiktigt min hand. Det var ett så litet ögonblick. Men för mig betydde det allt. Den natten när jag återvände till min lägenhet stod jag vid fönstret och tittade på stjärnorna ovanför staden. Livet var fortfarande inte perfekt. Vissa sår skulle ta tid att läka. Men äntligen kände jag mig lättare inombords. Jag levde inte längre som någon annans skugga. Jag var helt enkelt Emma. Tyst, känslig, vänlig. Och för första gången i mitt liv trodde jag att det var tillräckligt. Tack så mycket för att du följde med mig ända till slutet av den här berättelsen. Jag hoppas att den här videon hjälpte dig att slappna av, förbättra din svenska och njuta av Emmas resa. Om du gillade den här berättelsen
Glöm inte att gilla videon. Prenumerera på Swedish Tales och kom tillbaka för fler enkla svenska berättelser varje vecka. Ta hand om dig och vi ses snart. See you soon.